Martin Jonsrud Sundby, ska vi säga back in business? Ja, jag syns det alltså. Jag gjorde ett bra löp idag och det är inte något sån, det är inte det råaste jag kan prestera, men det kan jag inte förvänta heller efter fem tuffa löp och allt det jag har tagit ut i dagarna som har varit, så jag är gott förnöjd. Du var ju några som blev lite orolig över dig och din status senast här. Var du själv orolig någonting? Ja, jag var väldigt orolig och väldigt osäker, och jag var osäker för start idag och hur kroppen skulle vara. Det var ingen god upplevelse på onsdagen, och det är alltid vanskligt att värdera vad som gör att man får såna dagar, och så hoppas man ju att det ska vara ett engångstillfälle, och det ser sån ut. Och du känner dig ganska lättad nu då? Ja, ja, det är alltså. Jag är stolt att jag klarte att ta mig samman så pass bra mentalt som jag gjorde till onsdagen. Du, det var ganska rörande scener här i målfållan också med Finn Hågen som grät och ni kramades om, och vad sa ni till varandra och vad sa du till Finn? Nej, jag och Finn hade en kedlig dag bägge två av olika orsaker på onsdagen, och vi måtte ta en liten debrief i teltet efter löpet där och si några ord till varandra. Jag tror då att bägge syns det var gøy att vi klarte att lyfta oss till idag. Om du skulle få stryk av någon idag, var det ganska skönt att det var Finn Hågen Krogh då? Det var extremt bra, en härlig seger till Finn. Tack så mycket. Tack.